Till Nevaro som är en svensk skönbostad, det här ska ett landlord. Vi ber till Rönnunders Kiv och med Särsirö och på grann nummer 8, Maria Åkernäs som håller sig kvar. Han hoppar. Ja, det var aldrig innan vad då. Vi bara sparkar stötten lite samman. Nej, hon hoppade bara upp idag. Hon fick en mer höjd än hon ska. Det är som är farligt. Ja, det går bra. Bara hopp en räck, Lena. En. Där kan du lika gärna flytta runt. Två, innanför till tre. Nej, runt här till tre. Bevega dig på 7 steg till 4 AB. Jag blir bara klönta. Gå runt. Nej, runt. Jag sa innanför runt till tre. Nej, runt. Runt.